Får du stänga dörren? Stäng dörren. Stäng dörren. Stäng. Titta. Va? Titta. Nej. Hörru, inte titta. Stäng dörren. Annette, stäng dörren. Stäng dörren. Nej, inte titta. Bra! Hörru, Hannes! Kom! Titta! Va? Titta! Nej! Ajaj! Ajaj! Inte där då! Vad snor du har överallt, hörru? Nej, inte där då! Nej, men det går inte att blåsa för dig, hörru! Hej. Hannes. Hej då. Säg hej. Hej. Hej.